vanligt en stund till. Så gör du. Såna där dumma saker. Som straff för det ska vi få åka på kollo. Så vi kommer inte kunna träffas på hela sommaren. Det skulle vi ändå inte kunna, för jag har bestämt mig för att åka med Junior. Välkomna till Vindpinan. Ja, här ska ni få lära er hyfs och fason. Tycker ni inte om maten? Kallar du det här mat? Vi måste ta oss härifrån. Ja, en kobbe med vatten runt. På en ö så måste det finnas en båt. Just nu i denna stund lastas fartyget i Sovjetunionen. Barna blir ju en bra täckmantel. Poliserna kommer inte kunna misstänka någonting. Timmar tidigare imorgon. Sov gott, fröknas!